avsnittet av Bokashi-podden. Jag heter Malin och jag sitter här med Jenny. Hej, Jenny heter jag, hej. Och tillsammans så driver vi Bokashi.se. Och idag ska vi prata om biokol. Har blivit otroligt populärt att kombinera med Bokashi. Och det pratas om det och det står om det. Har du läst om det, Jenny? Ja. Här och där, hit och dit. Biokol har varit med länge, men det, just nu så känns det ganska... Det har blivit det extra mycket. Ja. Är det Stefans fel? Han döpte ändå sin bok till Bokashi, biokol och bakterier. Vi skyller på honom och tycker att det var fantastiskt bra gjort av honom. Ja. För faktum är att biokol och Bokashi är en jättebra kombination. Och sen så ska vi ta upp massa vanliga frågor. Vi ska bara bomba. Mm. Jag ska bomba dig med vanliga frågor. Jaha, ska du det? Det ska jag göra. Grattis! Varför då? Och så ska du få svara på allt som jag kan kasta ur mig. Det ska bli jättekul för det kommer ju jättemycket frågor till oss. Och ibland är det väldigt sådär frågor som vi får gång på gång på gång. Yeah. Som jag också hade när jag började med Bokashi. Men sen kommer det lite så här frågor som man bara, oj! Är det här en grej som man kan liksom fundera på? En sån här lite oväntade grejer. Och det är så roligt därför att det visar så tydligt att alla har sin egen upplevelse av Bokashi och sina egna sådär experimentfunderingstankar. Och så ibland får vi frågor så vi får liksom sitta ner och sådär. Och det visar även så tydligt att alla bor så himla olika. Just det. Det är ju vissa som bor på landet och andra som bor i jättetrångt i en lägenhet. Mm. Och vissa har stor familj och andra små. Mm. Och några är ganska, tycker det är kul att testa och experimentera och vill liksom bryta alla gränser. Mm. Och vill helst inte ha gränser överhuvudtaget. Och vissa vill ha ordentliga regler. Och vägledning. Och, precis. Så det har vi lärt oss under alla år. För jag vet inte hur många tusentals frågor vi har svarat på under året. Gång på gång på gång. Så det är ju... Kan vi hjälpa till här? Genom att svara några så... Ja. Och jag tror enda gången som jag har frågat dig någonting när du faktiskt har himlat lite med ögonen, annars har du svarat väldigt tålmodigt på allt, men enda gången när jag sett dig liksom ha lite så här otålig, det var när jag frågade när min vätska skulle komma, när jag ska... Ja. För jag tror att den frågan har du fått tusentals gånger. Oh. Och det ska bli så skönt att svara på den idag också här. Det gör vi. Det gör vi. Ja. Alldeles strax här. Och kommer du ihåg när du ställde den frågan? För att... Ja. Ja. Och jag kommer ihåg när jag fick mina allra första droppar. Och det var som guld. Yes. Ja, jag tror jag skrev till dig på Messenger. Jag tittade, jag har fått mina första. Och du bara, ja. Nej, men jag känner igen den glädjen. Det gör jag fortfarande efter så många år. Och samma sak när man liksom rotar runt i jorden. Och allting är borta. Och det är bara lite kycklingben kvar. Och det känns som, men gud, det här är en bra grej. Kanske är ju en riktigt, riktigt bra grej. Mm. Så det är, man blir inte trött på det. Nej. Det blir man inte. Men just när kommer min vätska, det kan du svara i framtiden. Ja. Men det är så roligt också för att man blir ju ganska fort ganska bra på när man håller på själv. Och man kan ganska fort känna sig liksom duktig på att svara på de här frågorna. Och det märker jag så tydligt i våran Bokashi-grupp på Facebook. Att så många som kan. Ja, och jag ser liksom någon som har kommit in som skriver att hej, jag är nybörjare, jag har massa frågor. Och alla som väldigt svarar på de här frågorna. Och sen inte så många månader efter så ser jag samma person som var nybörjare svarar någon annan som då. Alltså, det är så himla härligt. Det är som ett liksom, det är som en kärleksfull grupp som hjälper varann och Nej, men det är ju otroligt fint. Och att hjälpas åt så här, det är ett otroligt bra sätt att sprida kunskapen, att vi alla kan hjälpas åt, för att du och jag klarar inte helt enkelt att vi klarar inte av tusentals frågor om dagen. Och jag tror faktiskt att de flesta i gruppen, de svarar mycket bättre än vi gör i alla fall. Så Jenny, biokol. Bra. Använder du det själv också? Det gör jag. I dina hinkar? Ja. Men det är ju ganska nytt, eller hur, för dig? För du har inte använt det på jättemånga år. Nej, jag tror du har jobbat mer med biokol än jag. Jag har ju försökt först förstå vad det är som är så bra med kombinationen. Och sen när jag väl förstod hur bra det var, och sen, då blev jag så glad så att jag ville... När vi fick vår första leverans av biokol till Bokashi-kontoret,
Så jag tror du var där den dag vi skulle fika eller något. Och jag skuttade omkring och sa, kom och titta. Och så visade jag den här biokoden. Kommer du ihåg det? Det var som julafton. Ja, men jag förstår precis. Det är så himla skönt att jobba i en sån nördig miljö. Vi kan liksom nöda oss ner i det biokoden har kommit. Precis. Det kanske inte är så många som fattar riktigt grejen. Nej. Men i alla fall, det som är så himla bra med kombinationen biokol och bokashi är att bokashi-bakterierna trivs fantastiskt bra i strukturen som finns i biokol. Mm. Det är ju en väldigt porös struktur, det finns extremt mycket gångar och ytor. Och sen är ju kol ett väldigt uppsugande material. Så all den här fukten som blir faktiskt när man håller på med bokashi, den lägger sig gärna i biokolen och bakterierna trivs. Nu skulle vi backa lite och säga vad biokol är för någonting? Det kan vi göra. Mm. Det kanske är en bra idé. Ja. Och biokol är ju egentligen som kol då, att det är organiskt material som man, oftast trä men andra saker också, som upphettas till en väldigt hög temperatur utan syre, och det kallas för pyrolys. När det produceras alltså? När det produceras, ja. Så att man tar organiskt material, man upphettar det utan syre, och då istället för att det förbränns då, eftersom det inte finns någon syre, så förbränns det inte, utan då kommer det istället att bilda kol. Men vad är det för skillnad mellan biokol och vanlig grillkol? För, ja. För när du säger det här så tänker jag bara, jo men det låter som grillkol. Ja, precis. Alltså egentligen är det inte så, man ser ju egentligen ingen skillnad. Men det som är skillnaden är att kol och grillkol är ju till för att, ja, grilla. Och köper man grillkol så är den ju egentligen till för att grilla. Mm. Och rent tekniskt så kan man ha den kolen i bokashi-hinken, men det här materialet vill man ju sen ha ut och odla i. Och då kanske det finns ämnen i grillkolen som inte är lämpliga där. Därför att när man producerar kol till exempel grillsyften, då finns det inga krav på vad det får finnas för ämnen i den. Så att skogsmark som har legat nära industrimark kan ha en hel del tungmetaller i sig, och träd suger upp de här ämnena. Så att i vanlig grillkol som produceras av sånt så kan det finnas en hel del tungmetaller. Det vill man inte ha i sin odlingsjord. Så egentligen kol som är gjort för odling istället för att grilla på är lite bättre helt enkelt. Det är lite bättre för syftet. Ja, just när man ska ha lite det med hänsyn som är taget när de har gjort det. Ja, de har gjort det med syftet att man ska kunna ha det i jord som man producerar mat ifrån. Yeah. Och när jag säger, alltså att det är ju oftast träd när man gör kol, men det kan lika gärna vara, alltså man kan göra det på stallgödsel, man kan göra det på livsmedelsrester, man kan göra det på tång eller frö och utsäde som inte går att använda till frö och utsäde, så kan man göra biokol på det. Egentligen vilket organiskt material som helst. Skörderester. Ja, skörderester, ja precis. Och den är ju, använder man sånt material så är det väldigt nytt material. Använder man trä så har det stått och vuxit i många, många, många år. Så att det är ganska intressant att göra kol och biokol på sånt här nytt material. Mm. Därför att då tar du ju, när organiskt material växer, eller när det växer på åkern, då suger det i sig koldioxid. Och sen så tar du det materialet och gör biokol av. Och så istället för att den gasen hamnar i luften igen, så gräver du ner den i jorden. Mm. Där den faktiskt kan bli jordkol. Mm. Eller hur man ska säga. Men det är ju precis som vi säger, gör jord av din matavfall. För det är ju vettigt att ta hand om det. För det är ju en värdefull resurs. Mm. Det är ju samma sak. Gör jord av dina körrester. Gör jord av din liksom grenar och grejer som finns i skogen, för de är värdefulla. De innehåller så mycket organisk kol som ska tillbaka till jorden på något sätt. Mm. Och så det här är ett väldigt vettigt sätt för oss att lägga oss in i processen och så se till att de kommer tillbaka till jorden och förbättra odlingsjorden för oss. Precis. För just när man gör det här då, man kombinerar biokol och bokashi, och biokolen suger upp den extra vätskan, bokashi-vätskan. Mikroberna trivs väldigt bra där. Och sen gräver man ner det i jorden. Då blir ju bokashi-materialet väldigt, väldigt snabbt gjort. Det vet vi redan. Mm. Det snabbaste det kan gå är 2 veckor när det är som varmast. Men kolen,
Den bryts ju ner jättelångsamt, vilket betyder att den kommer att förbättra jorden på lång sikt. Den kommer att släppa ifrån sig den här extra vätskan och de här näringsämnena under en lång period. Det betyder ju att man förbättrar jorden både väldigt snabbt och på lång sikt. Ja, yeah, yeah. Och det är väl det som är så himla smart med det, yeah, att kombinera det. Och sen hör det ju också till att när man har en bokashi-hink som man bottnar med biokol, då kommer den att suga i sig all extra vätska. Den kommer att filtrera allt lakvatten. Man kommer faktiskt att få ännu mindre lukt än vad man redan har. Och sen så när man gräver ner det så får man ju den här fina extra effekten då. Men till och med i köket så har biokolen en jättebra effekt när man kombinerar det med bokashi. Och sen ska vi säga det här också, att det finns ju oladdad bikål och så finns det laddad bikål. Skulle man gräva ner oladdad bikål, alltså direkt från när man får den ner i jorden, vad händer då? Laddad eller oladdad? Den är oladdad då. Jo, för det är just det som är en ganska viktig grej med biokol, eller hur? Mm. Det ska laddas innan man gräver ner det. Och vad betyder det med laddning? Mm. Grejen är att man gräver ner biokol precis som det är i jorden. För naturen fungerar så att den drar åt sig en massa kväve och så då tar den från jorden. Mm. Och det är ju lite synd, man tycker lite synd om växterna, för det är ju egentligen växterna som ska ha det kvävet som finns i jorden. Mm. Så vi vill inte att kolet stjäler kväve från växterna. Så för att förebygga det laddar vi biokolet med näring och kväve speciellt innan den grävs ner. Det är det som händer automatiskt när man har biokol i en bokashi-hink. Mm. Den suger åt sig näring. Man kan använda andra saker. Man kan lägga biokol i en hink med hönsgödsel och vatten eller kiss och vatten eller vad som helst egentligen. Bara så att den laddas med kväve. Och sen när man stoppar den ner i jorden, den börjar ge istället för att ta. Precis. Och det är det vi vill ha. Mm. Annars är det risken att liksom första perioden så tar biokolen mer än det ger. Och precis, det är inte så smart. Nej. Så det är det vi pratar om när vi, eller folk pratar om när de säger att ladda biokol. Precis. Det är inte mer att man liksom ser till att det får lite näring i sig. Näring och fukt, ja. Precis. Ja. Mm. Precis, och det här är extremt enkelt. Du som inte har provat det än, det är bara att köra igång. Skaffa dig biokol. Håller du på med bokashi så bottnar din hink med det. Jag lägger det ovanför min sil. Man kan också lägga det, folk lägger det under också, men jag gillar att lägga den ovanför. Då kommer den att suga i sig extra vätska, näring, bakterier och sen så kommer det bli ännu bättre i jorden sen. Mm. Så det är bara att köra på. Vi får ju jättemycket frågor till oss och det är jättekul. Det betyder att folk är intresserade och de vill lära sig och det finns någon slags öppenhet i och experimentlusta i när man håller på med bokashi och att göra jord och att odla. Jag vet inte om du också liksom känner av det, att man vill gärna lära sig mer och mer hela tiden. Och det, man slutar aldrig komma med nya frågor. Nej. Vi kommer på nya frågor hela tiden. Absolut. Också. Så det är inte något man blir färdig med. Nej. Men de här frågorna som du har gjort en liten lista av, de är frågorna som är ganska vanliga. Precis. Som alla har när de börjar, det hade jag. Mm. Skillnaden är kanske att du var ensam, du hade ingen att fråga. Nej. När du började. Du fick liksom jag fick klura ut det själv. Ja, precis. Och det blev lite si och så i början kan jag säga. Men nu finns det ju hur mycket information som helst. Och det finns till exempel vår grupp Bokashi på Facebook där folk hjälper varann. Och man ser ju ganska tydligt att, eller jag kan bli så himla glad när jag ser att någon som var nybörjare som skrev liksom för några månader sedan att hej, jag är nybörjare, jag har massa frågor. Och så hjälper folk till att liksom svara på dem. Och sen några månader senare så är det den personen som kan hjälpa till att svara. Som kan det här. Det finns någon slags himla fint utbyte. Det är som en liten stafett. Ja, men lite så. Och man kan bli liksom expert inom citationstecken ganska fort. För så fort man har börjat, då lär man sig liksom rekordfort vad som funkar och vad som inte funkar. Och det tycker jag. Jag tror man blir expert efter ett par hinkar, ett par tre hinkar i köket. Och sen när man har gjort ett helt odlingsår hemma, då kan man det. Ja.
Men liksom komma igenom de olika säsongerna och årstiderna. Ja, man behöver göra en liksom full cirkel. Ja, precis. Och sen kan man det ganska bra, tycker jag. Mm. Men om vi kör, jag bombar dig med frågor och så tar vi ganska sådär korta bra svar. Och så, sen kommer det säkert vara frågor som vi skulle kunna göra ett helt poddavsnitt av. Men om vi börjar då med till exempel, kan strö bli gammalt? Jo, det kan det. Men det håller mycket längre än man tror. Ja. Om man förvarar det på rätt sätt. Mm. Men om vi säger ett år kanske, som en rimlig utgångspunkt. Mm. Man vet att det är för gammalt när det blir grått och trist och inte luktar bokashi längre. Men luktar strö bokashi och lite syrligt och frisk. Då är det bra. För det är det rådet vi oftast ger på den frågan. Att lukta på det. Luktar det liksom levande och lite syrligt så kan du använda det. Men du har ju använt till och med alltså, flera år gammalt strö bara för att testa. Jag är så himla nyfiken av mig. Och det funkar faktiskt. Det funkar. Det är lite svagare. Mm. Och så då använder jag bara mer. Mm. Men jag är bara nyfiken. Ja. Men du har ju förvarat det på rätt sätt. Lufttätt. Precis. Och i ett vanligt skåp i köket. Ja. Och märker man att det är gammalt då kan man ju hälla i allt i hinken. Eller så strör man ut det i rabatten eller så. Hur ska man dosera jord och bokashi i jordfabriken? Finns det någon sån här gyllene regel? Gyllene regel, det är 50-50 brukar vi säga. Mm. Jag tror de flesta säger 50-50. Mm. Och det är en bra balans till som funkar till det mesta. Ja. Och har man 50-50 så finns det tillräckligt mycket jord där i för att processen ska gå bra till. Och sen vill man fortsätta att hälla i en till hink där i den jordfabriken, då går det ju faktiskt jättebra att göra det. Då kan du göra det. Ja. Man kan ta ut jord och lägga det någon annanstans och så kan man hälla i en hink så liksom blir det någon slags fortsättnings... Ja. Annars kan man göra det mycket svagare. Mm. Om man har mycket jord som ska piggas upp men inte så mycket bokashi. Mm. Då kan man göra en svag jordfabrik. Man stark jordfabrik eller svag. Ja. Det spelar ju ingen roll. Nej, och det beror ju jättemycket på också hur mycket bokashi man har. Oftast har man ju bokashi-brist. Mm. Och jag vet att när jag skulle fylla på odlingsbäddarna i min odlingstunnel, då hade jag ju flera hinkar, men det var ändå liksom inte nog. Jag vill gärna ha en hink till ungefär en pallkrage. Snor inte mina. Nej! Du, det är därför jag kommer hit och hälsar på dig så ofta. Jag har koll på dig. Men då hade jag för lite. Men då kände jag ändå att jag ville ändå ha det här livet. De här bakterierna och livet. Och lite starta igång de här. Så då liksom smetade jag ut och bredde ut. Så att jag åtminstone fick lite överallt. Ja. Och det är ju det kändes bra. Och sen så fick jag liksom fylla på i efterhand. Mm. Så det är som man har en liten kalkylblad i huvudet hela tiden. Mm. Hur stark man har gjort lite varstans. Och samtidigt så menar du har ju en av de trädgårdarna i Sverige som har grävt ner bokashi längst. Och det som du brukar säga är att det blir så bra jord. Växterna får det de behöver. Och du kan odla vad du vill. Du behöver liksom inte tänka på om den är näringsfattig eller näringsrik. Utan det är helt enkelt bra jord och det fungerar. Ja. Och det tycker jag är... Det kan man ju tänka på att det är inte så känsligt. Det är inte så känsligt. Nej, precis. Men 50-50 ungefär. Mm. Blir det jord i hinken? Nej. Det var det korta svaret. Nej. Ja. Det blir inte jord i hinken, utan för att bokashi-materialet ska bli jord så behöver det kontakt med jord. Precis, så det är ju ett tvåstegsprocess. Precis. Att man fermenterar matresten i köket i en hink med bokashi-strö. Mm. Och när fermenteringen är klar, då gör man jord. Ja, så är det. Mm. Det blir inte jord i hinken. Nej. Men vi har alla frågat det någon gång. Absolut, absolut. Det har jag med. Jajamensan, man öppnar på locket och första gången och tänker, åh, har det blivit jord? Det har inte hänt någonting. Det ser likadant ut. Det ser ingenting hända. Nej, precis. Det händer jättemycket som man inte ser biologiskt i hinken i köket, menar jag. Det är också en sån fråga. Det är otroligt mycket som händer, men det är ingenting man kan se. Det ser, jaha, ja men här var ju jullunchen igen, där syns ju. Det ser fortfarande ut som. Precis. Grejen är när man håller på med bakterier är ju att man ser inte med blotta ögat vad som händer. Nej. Så att när du öppnar din första hink så kommer det se ungefär likadant ut. Det kanske är lite mjukare och lite fuktigare. Men du ser ju, du ser bananskalet och du ser äggskalet och du ser apelsin, liksom allting så här. Men det är ju när man låter det möta jord sen som magin sker och omvandlingen börjar.
Men det blir inte gjort i hinken. Det blir inte gjort i hinken. Och grejen också med att man har fermenterat materialet innan det möter jord. Det är ju det som gör, och sen tar fler bakterier vid. Det är det som gör att det går så fort och att det blir så bra att näringen konserveras. Man hör ju också, kan man använda filmjölk till exempel? Det är en sån fråga. Kan man inte bara mjölksyra på vanligt vis och sen så blir det, är det bokashi? Mm, det är inte bokashi. Det är inte det är bokashi. Annat. Det är någonting annat, ja precis. Vill man ha de effekterna som bokashi ger med det här att det går fort och att man vet att all näring sparas och att jorden blir på det här fina viset, alla de här fina ämnena bildas, då behöver man ju göra bokashi med alla bakterier som det innebär. Och använder man en annan metod så blir det någonting annat. Ja. Så fermenterar du, alltså mjölksyrar du ditt matavfall, då blir det någonting annat. Det är ett kort svar på den frågan, att för att det ska bli bokashi med alla de effekterna så behöver du använda bokashi-bakterierna. Måste man finfördela matavfallet? Det gör det faktiskt inte jag. Står du inte och hackar? Nej, det är inte riktigt mitt sätt. Vet du vad? Inte jag heller. Nej, gör du inte det? Nej, gud. Oj. Men å andra sidan så är det ju faktiskt ett väldigt vettigt sak att göra. Om man vet att den hinken man fyller på ska bli jordfabrik, då är det väldigt vettigt att skära upp. Att det går ju fortare. Det går mycket fortare. Ju mer yta man ger till bokashi-mikroberna att arbeta med, alltså har du en hel som jag gör, äter vi ju en hel del ananas, och då man liksom tar hela den här taggiga toppen och stänger ner den, bakterierna har det jättesvårt. Yeah. De kan liksom inte komma åt riktigt. Yeah. Yeah. Jämfört med om jag bara skär upp den i några bitar, då är det en helt annan sak. Då försvinner det mycket, mycket fortare. Så det är speciellt stora grejer som din ananas eller vad som är viktigt att dela upp på något sätt i alla fall. Om man vill att det ska gå ganska fort. Dels det, och dels att man inte ska ha för mycket luft i hinken. Mm. För att det finns det en massa luftfickor. Fickor? Ja. Oops. I hinken, då kan det uppstå andra problem. Ja, precis. Så det beror ju lite på vad det är. Ja, men både du och jag är slarviga med det. Ingen av oss finfördelar, och det går ju jättebra ändå. Men, men vill man liksom ha lite mer ordning och reda och att det ska gå lite snabbare och lättare, då kan man faktiskt inte finfördela, men liksom hacka i några centimeter bitar, ungefär så. Mm. Om man får larver i bokashin, vad har hänt då? Mm. Det är ju en sommarfråga. Ja. Det börjar i maj och slutar i september. Mm. Och oftast har det med grillning att göra. Mm. Att folk äter ute, och så det kommer flugor och lägger sina ägg i matresterna innan de hamnar i hinken, helt enkelt. Och så under tiden i hinken så kläcks äggen. Mm. Och då vill de här små maskarna ta vägen någonstans. Mm. Det är jätteäckligt. Mm, det ser ju förskräckligt ut. Ja. Men egentligen inte farligt. Nej, och egentligen är det nästan bra, men det är ju för äckligt. Det är alltså, det har ju för det första ingenting med bokashin att göra. Nej. Utan det har med flugor att göra. Och sen så gör det ingen skada. Och man kan tycka att det ser vedervärdigt äckligt ut, men det gör ingen skada, det är ingen fara. Om man sen gräver ner bokashin eller låter den möta jord, då kommer ju de här larverna kommer ju så småningom bli flugor. Och då ska man ju gärna kanske ha jordfabriken eller det här materialet utomhus, för då kommer de att flyga iväg. Yeah. Har man larver i jorden, då kommer ju naturen att ta hand om det. Jag menar, fåglar kommer att tycka att det är fantastiskt gott att få sitta där och picka i sig det. Har man fått larver i hinken så kan man liksom torka ut dem med kökspapper eller ställa hinken ut på verandan en timme eller två. Ja, eller så låter man det vara, för att det händer ingenting. Nej. Det ser bara äckligt ut. Det det är ingen fara. Man får ta ställning till det själv. Det får man göra. Hur äckligt man kan och vill ha det. Men se till när man grillar att man tar lite bättre hand om köttresterna. Mm. För det är det som problemet uppstår. Det är där de lägger äggen, flugorna. Hur länge kan en hink stå? Länge. Längst det jag har haft är ett år. Ja. Hur har det varit för dig? Alltså jag har ju, de första åren så hade ju jag sådana här vanliga typ majonnäshinkar med lock. Och problemet när jag har låtit dem stå för länge är ju att jag har inte tagit hand om vätskan. Så länge man tar hand om vätskan
så kan de ju stå, tycker jag, garanterat ett år. Mm. Men som det blev för mig då i början när jag testade gränserna, eller vad man ska säga, och bara... Nej, du slavade bara. Jag slavade bara, precis. När det blev för mycket vätska och vätskan hade ingenstans, och då blev det en brun sörja som inte luktade gott. Det gick liksom över till förruttnelse. Ja, precis. Och det grävde jag ner i ett hörn i trädgården. Det blir också gjort till slut. Men när man tar hand om vätskan eller man har en kranhink som man tömmer och sådär, ja, då är det jättebra. Ja. Man kan ha det upp till ett år. Alltså, även om det blir som en sörja, som du sa, det är för mycket vätska och det är inte alls trevligt. Biologiskt är det inget problem. Nej. Det är bara, det är otrevligt. Ja. Men det funkar ändå. Jo, och kanske inte använda det till odlingsjord direkt, utan nej, gräv ner det i något hörn, låt det liksom vara en stund. Låt naturen ta hand om det. Och försök inte vara för slavigt. Och det är för vi säger, vi har de riktlinjerna som vi har, att man ska tömma vätskan regelbundet och gör lite se och så, för det blir mycket, mycket trevligare om man gör så. Och det funkar faktiskt bättre också. Ja, det gör det. Mm. Kan det vara för torrt i hinken? Kan det vara för torrt? Jo, det kan det faktiskt. Det är inte något vi pratar om så ofta. Nej, vi pratar mest om att det är blött och det blir lite problem att lukta. Resten är ganska blöta, men om man har till exempel en massa brödrester eller mjöl eller någonting. Man rensar skafferiet. Kanske, man rensar skafferiet. Ja. Och det är ju en typisk nybörjargrej att man gör den första hinken att man blir så himla ivrig. Man tömmer, liksom rensar hela skafferiet och då blir det gärna en massa gamla... Torra saker. Mm. Men det ska vara, en bokashing ska vara lagom fuktig. Mm. Och det är ju precis som odlingsjord ska vara lagom fuktig. Vi vet när jord är för torrt, vi vet när jord är för blöd. Det är ju samma sak med hinken. Mm. Man vill inte liksom krama, ta den ner med liksom bokashi ur hinken direkt och krama den. Men om man skulle göra så skulle det inte... kommer droppa med vätska. Nej, precis. Det. Men det ska ändå vara liksom fuktigt. Så det ska inte vara svamp, liksom en blöd svamp eller någonting. Nej, precis. Så det kan vara för torrt. Får jag hoppa in och säga någonting om man, det här skafferirensning? Ja. För att om man har liksom fem påsar med mjöl eller någonting, det man kan göra är att lägga dem vid sidan om och använda dem en lager här och sprida en lager ut det då, liksom, sprida ut det, man varvar lite, så då och då så tar man ett lager med mjöl eller bröd eller just vad det nu är, men inte allt på en och samma gång, för då blir det ingen ordning. Nej, precis. Det är också, det är samma sak som att det blir svårt för mikroben att komma åt om det är för blött, om det är för torrt, och det ska vara liksom lagom. Och det där lär man sig ganska fort. Ja. Tycker jag. Jag tycker inte att det är ett problem. Efter två hinkar har man lärt sig allt det här. Ja, men verkligen. Det är ju lite självklart. Och det är egentligen samma sak om vi pratar om, kan det vara för torrt i en jordfabrik? Ja, samma sak. Precis samma sak. Mm. Yeah. För jag har ju gjort i omgångar i en plastback inomhus. Och det går jättebra. Men om jag har råkat ställa den bredvid ett element, då är det ju lätt att jag glömmer bort den. Och sen blir det knastertorrt där i. Du är slavig. Ja, men alltså. Vi säger så här. Jag utforskar gränserna. Det är charmig. Framförallt det. Jag tänker på mig själv så här, som att om jag utforskar gränserna så kan jag bättre liksom ge råd till de som ringer. Då kan jag säga så här, det där har jag också gjort. Och så kan alla känna sig så där att... Ja, strategisk slav alltså. Ja, men jag låtsas att det är meningen. Inte att jag bara men är sån. Men hur gör du då om det har blivit för torrt? Ja, nej, men då får jag ju vattna. Och liksom se till att det blir lagom fuktigt. För mikroberna kan omöjligt arbeta i knastertorr miljö. Och då kan jag ju... Vattnar du med lakvatten då? Ja, gärna det. Om jag har en hink som eller om jag har lakvatten, bokashi-vätska lagrad, eller om jag har det hemma, så är det ju jättebra att liksom ge jordfabriken en boost med mikrober. Mm. Och då är det oftast vinter när man håller på med jordfabrik. Ja. Och det är då man har bokashvätska som man inte... Och det är då elementen behöver. Är varma. Just det. Men det är samma sak, man ställer den inte i solen kanske. Man ställer den inte i solen, det ska inte bli för varmt. Och sen kan det vara bra, för en jordfabrik ska inte ha lock på. Det ska andas. Om man tycker det blir för torrt på ytan så kan man lägga en gammal handduk eller någonting på ytan. Och det är ju ett ganska bra sätt. Tidningspapper eller vad som helst på ytan. Och det är ju samma sak med om man använder, det är som man pratar om sorgmyggor och sådana saker som kan komma. Och det har egentligen inte heller någonting med bokashi att göra, förutom att
Bokashi är näringsrikt och flugor och sorgmyggor och sånt kan tycka att det är mysigt och gott. Mm. Men har man påsjord eller annan jord och så kommer det såna här sorgmyggor eller grejer, ja, då kan man ju också, istället då för att ha ett lock som man kanske hade velat ha, och så behöver jordfabriken andas, då är det ju, kan man lägga ett tyg över och så kan man ha någon resårband runt, för då får den andas och den får men samtidigt så stänger man inne. Ja. Om det är några sådana djur. Och sen så när det man kan hjälpa med fukten också. Fukten, ja, men precis. Och, ja. Och sen kan man öppna den utomhus och låta liksom de här sakerna flyga iväg. Mm. Kan jag ha hinken ute? Nej. Inte liksom i första skedet. Då ska du flytta till Myanmar. Ja, men nu pratar vi om där man fyller på hinken och när den ska stå och fermentera. Då kan man inte ha den ute. Nej. Det är för ojämn temperatur. Oftast i Sverige är det för kallt, helt enkelt. Det är ju bara några korta månader på sommaren där det kan vara tillräckligt varmt. Mm. Så det är typ 20 grader vi är ute efter, plus eller minus 5 grader typ. Så det är ju svensk inomhustemperatur. Jag skulle säga 15 är för kallt, men 18 egentligen är 15 är för kallt. Mm. Men det är ju ingen som har 15 i köket i alla fall. Så det är... Men jag tänker om det är varmt ute, det kan ändå liksom gå ner på natten till. Ja, så det är två saker. Dels att vi vill ha den här inomhustemperatur. Nu är det Sverige vi pratar om. Och så dels om man ställer ut hinken typ på sommaren. Det blir ju ändå en temperaturväxling på dag och natt oftast. Mm. Och det tycker mikroberna inte om. Nej. De vill ha det liksom lugnt och stabilt och samma temperatur hela tiden. Så även om man har kanske hinkar ut och det ska inte stå i solen, för då blir det för varmt och sen blir det för kallt och så är det inte heller bra för plasten. Nej. Om det funkar här inne på vintern så kan man lika gärna ha hinken inne på sommaren också. Mm, mm. Det ska vara i köket helt enkelt. Precis, men sen ska vi säga att i efter de två veckorna, fermenteringsveckorna. Precis, efter det då går det jättebra att till och med låta materialet frysa och sådär. Mm, då spelar det ingen roll, då är det fritt framme egentligen. Precis, bara den inte står för varmt. Över 38-40 grader så dör ju faktiskt mikroberna. Ja. Så att inte för varmt då, men gärna kallt. Går bra. Jag tror inte vi har något problem i Sverige egentligen. Precis. Jag tänker om det, skulle man ställa den vid en solvägg. Jag har testat gränsen i Myanmar och jag vet att det funkar. Så där är det typ 50 grader i luften. Oh, och det går bra där. Vi klarar oss. Vi skulle gärna göra det lite tydligare. Under en 2 veckors fermenteringstid ska det vara inomhustemperaturer för att mikroberna ska kunna köra fermenteringen. Mm. Efter det kan man ställa hinken i en bord någonstans om man nu vill. Tills man är klar att gräva ner den. Mm. Då är det inte så viktigt. Då kan den, då är det stabilt. Så man behöver de här 2 veckorna för att kanske fermenteringen ska stabilisera sig helt enkelt. Efter det kan man göra vad man vill med det. Bara för att göra det tydligt. Bra. Vad ska du komma med nu då? Du, jag har så mycket frågor. Jag är inte färdig på långa vägar än. Vi får fixa lite kaffe. Jag får göra det. Kan man slänga apelsinskal, citrusskal? Yes, det kan man. Det går bra. Jag tänker på, det är många som frågar om besprutat. Och ursprung till det har varit dels med en traditionell kompostering ska man inte ha för mycket citrusskal. Så det hänger lite kvar. Mm. Det är ju inget problem med bokashi för det är ju surt ändå. Mm. Så dels det, ingen fara så. Och besprutning, apelsiner är ju för det mesta väldigt besprutad. Mm. Och även om vi försöker köpa hem bara ekologiskt så är det inte alltid det går. Mm. Det får man ta ställning till själv helt enkelt. Kan man, ska man vara orolig för att det hamnar massa sånt i jorden liksom, eller kan man släppa det? Det jag gör är att ibland har jag förgiftade apelsiner hemma tyvärr. Och jag väljer att lägga dem i hinken för att jag vet att mikroberna, eller jag tror att mikroberna kommer ta hand om besprutningsmedel. Eftersom, och sen processen i jorden kommer ta hand om det. Mm.
Nu pratar jag inte om jättestora mängder med gift. En vanlig liksom hushållskonsumtion? Ja, liksom en vanlig... Jag försöker köta mig, men det blir inte alltid så. Mm. Men så jag har tagit ställning till, för mig är det helt okej. Okay. Mm. Jorden tar hand om det, mikroben i jorden tar hand om det som är kvar. Ja, i alla fall. Bokashi-mikroberna gör ett väldigt bra jobb i hinken att ta hand om det. Och varför tror jag det här? Det är för att just de bakterierna som används i bokashi-strö, igen bakterierna. Och bokashi-spray. Och bokashi-spray. Mm. Används globalt egentligen som för att ta hand om förgiftning i olika miljöer. Mm. Typ efter Chernobyl och efter Fukushima i Japan. Mm. Vad gjorde de då? Jo, de sprayade otroliga mängder med EM för att mikroberna skulle hjälpa till att käka upp föroreningen i marken. Mm. Och sen odlar de solrosor och en massa andra grejer för att dra upp gifterna. Men det är ju en annan historia. Men mikroberna är lika förtjust i någon fint meräng som ligger i hänken som de är i en liten några droppar med gift. Mm. För dem är det bara mat i alla fall. Mm. Så de kan faktiskt omvandla det som finns. Mm. Så jag väljer att tro att det är helt okej. Okay. Mm. Men man får ta ställning helt själv. Absolut. För det är ju inte någonting vi kan inte bevisa. Nej. Just i din hink kommer det vara så här och så här. Nej, och så precis. Här. Men just det här med att EM kan ta hand om väldigt mycket föroreningar och kemikalier. Det finns ganska mycket information om det om man bara liksom söker lite på nätet. Ja, om man vill läsa mer om det. Ja. Och ta ställning själv. Precis. Och så helst köpa hem ekologisk, men det är inte alltid det går. Nej. Så det är som det är. Jag gör likadant som du. Jag slänger alla skal i bokashi-hinken. Å andra sidan, om man har otroligt mycket apelsinskal, om man gör ljus eller någonting, det är ju bra om man varvar med någonting annat. Mm. Så att det inte bara blir liksom ett tjockt lager med... En hel hink med apelsiner är kanske lite för ensidig. Mm. Man kan ju se det som att mikroberna får liksom faktiskt mat och näring. Och ja, varierad kost. Ja, men precis. Det var någon faktiskt som frågade för inte alls länge sedan om man kunde ha godis. Och liksom sånt i bokashi-hinken. Eller om det blir fel, om det blir för sockrigt liksom. Yeah. Men då minns jag ett inlägg som du gjorde för något år sedan. Att det blir ju party. Det blir party. Mikroberna, det är ju snabba kolhydrater. De kommer ju käka det direkt. Yeah. Yeah. Sen är det saker som är lite mer svårtillgängligt och svårnedbrytbart. Men det är väldigt bra med en blandning. Om man varvar godis med apelsiner då? Ah, det kanske blir jättebra. Hur ofta ska jag tömma vätskan? Hur ofta gör du? Ja, jag är ju så noggrann av mig, vet du. Nej, det blir jätteolika. Ibland så... Jag brukar försöka tömma vätskan några gånger i veckan. Mm, samma här. Ja. Ett par gånger i veckan kanske. Och jag menar, ibland glömmer jag bort. Och då kan det ju... Har jag en hink som är ganska blöt, då kan det ju komma en liter. Och då är jag så, oj hoppsan, jag borde nog ha tömt den här lite tidigare. Ja. Och ibland har man ju en hink som är torr. Man får knappt några droppar liksom. Ja. Och då spelar det inte så stor roll. Men några gånger i veckan brukar vi rekommendera just för att inte låta det vara för fuktigt i hinken. Precis. Och det är ju rutiner som man kan. Precis. Och hur ska man förvara den här bokashi-vätskan? Hur länge kan man förvara den och hur ska man förvara den? Jag brukar tömma vätskan in i en mindre PET-flaska. Mm. Eller sirapflaska eller något sånt. Och det som är viktigt här är ett skruvlock på. För att då kommer ingen extra luft in i det. Mm. Och så, det luktar ju lite bokashi-vätska. Mm. Och det är ju om man stänger flaskan, fyller på så mycket man kan och stänger locket, då är lukten instängd också. Men det ska gärna vara ganska fullt då. Det ska inte vara någon extra luftficka där. Lite plats till kanske lite koldioxidbildning eller någonting. Ja. Också en plastflaska för att om det skulle bli explodera eller någonting, om man skulle råka ut för en flaska som hade en gasbildning. Ja. Det är inte så smart med glas. Nej, samma sak om man förvarar det kallt, kanske utomhus och det fryser, då är det ju... Ja, precis. Då måste man ju lämna lite plats. Ja, därför att, samma sak. Därför att det expanderar när det fryser.
Och då är det också bra med plast faktiskt. Det är det. Mm. Ja. Man kan ju, jag brukar faktiskt spara bokashi-vätska under vintern. Mm. Ibland så häller jag ut det i odlingsbäddar där jag inte har något annat. Eller vi har en liksom mer trädgårdskompost, där kan jag hälla ut den. Eller, eller så häller jag den i avloppet faktiskt. Det är ju inte liksom farligt med den mängden näring som blir utblandat. Vi har egen brunn också. Det blir ganska fin bakteriemiljö när man häller ut lite då och då i tanken. För jag tycker att det fungerar jättebra att använda den sen under våren när jag faktiskt behöver extra mycket bokashi-vätska. Yeah. Men anledningen till att vi inte kan säga exakt, det är ju för att all bokashi-vätska är specifik för just den hinken. Mm. Vad den innehåller för näringsämnen och vilket mikrobiellt aktivitet den har. Därför att det beror helt på vad just du har slängt i din hink och hur bra fermenteringsprocessen har gått. Så det är faktiskt omöjligt att säga. Yeah. Så här länge håller det och det här innehåller det. För det beror precis på varje hink. Men generellt så har jag märkt att jag kan förvara den lite svalt i fulla små PET-flaskor och sen använda den under våren. Och det verkar funka jättebra. Det har varit någon gång när jag har fått en skvätt och så har jag liksom inte fått något mer på ganska länge. Då kan jag liksom märka att den ändrar färg ganska radikalt och den ändrar lukt ganska radikalt. Ja, det blir lite mörk. Lite grönaktig nästan. Ja, ja. Och då, men det är oxidering, eller hur? Vad sa du? Och det är oxidering. Jo, men precis. Och då tänker jag, då får jag hälla ut den i något hörn. Ja. Då använder jag kanske inte den liksom, till mina odlingar. Hur ska man späda på kanske vätskan? 1 till 100. Mm. Så 1% helt enkelt. Ja, en del på kanske vätska, 100 delar vatten. Använder du 10 liters kannor hemma? Mm. Det gör jag ju utomhus. Ja, utomhus menar jag. Då är det 1 deciliter. Ja, precis. Ja. Annars brukar jag faktiskt också använda 1,5 liters PET-flaskor. Och då är det ju 2 matskedar. Nej, 1 matsked. Kan jag få lite mer kaffe? Ja. En skvätt. Och sen kan man ju, det är liksom den generella spädningen. Men om man använder det här till, om man har en ny växt, om man vill testa, då kan man ju ta en mycket, mycket svagare. Man kan ta liksom en droppe. Mm. Det gör jag också på vintern till faktiskt alla mina växter. Jag tar en liten droppe bara för att jag vill ha lite bakterieboost och lite liv. Ja. Och det funkar jättebra. Det är ju otroligt stor skillnad bara att lägga i en droppe. Jag tycker det. Ja. Jag tycker det märks. Det är en växt inomhus som jag har märkt, som jag har dödat med bokashi-vätska. Och det är fjädersparris. Det är en sån här jättevacker, fjädrig sak. Ja. Den gillar inte. Jag tänker att det kanske är det sura som den inte gillar. Men alla andra växter som vi har och älskar det. Och det älskar bokashi-vätska. Och pelagoner. Ja. Och alla vanliga liksom alla växter. Vanliga. Ja. Men det kan, tycker du det luktar lite när man vattnar blommorna? Nej, jag tycker inte att det luktar. Jag tycker att jorden tar hand om det. Det är samma som när man gör en jordfabrik. När man liksom blandar materialet med jord, då luktar det ju riktigt så här syrligt och lite sursött. Liksom. Mm. Men så fort man har lagt på det här jordlocket, och liksom, då luktar det bara jord. Mm. Det tycker jag med. Sen är man ju olika, man har olika känsliga näsor. Så att det får man ju leva med. Mm. Hur är det med trycksvärta i tidningar? Vi pratar ju om att man kan bottna hinkar som inte har kran med till exempel tidningspapper. Mm. Och hur är det då med den här trycksvärtan som finns där i? Det är inget problem. Nej? Det här har du undersökt? Det har jag undersökt. Massa år sedan. Ja, för att ju här i Värmland är vi bor mitt i pappersindustrin. Och hälften av folk jag känner håller på med pappersindustrin på något sätt. Så jag har fått prata med ganska med några olika människor som är ganska insatta på det här. Ja. Och det är inget som helst problem med svenska tidningar. Nej. Däremot om man har någonting som kommer från Kina till exempel, då vet vi faktiskt inte vad de har. Men tidningar är ju svenska för det mesta. Vi läser ju Säffle-tidningen. Värmlands Folkblad. Ja. Nej, men svenska och europeiska. Mm. Det är kontrollerat. Helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Inget som helst. Kemikalielagar och sådär. Ja. Och det samma sak med papper, det är inte klorblekt längre. Nej. Det är blekt på andra sätt som är helt okej. Okay. Mm.
Så de tar hand om oss helt enkelt i Aruba. Mm. Vi behöver inte oroa oss för något sånt. Nej, skönt. Måste man ha mask i jordfabriken för att det ska bli jord? Nej. Det var ett kort svar. Det var väldigt kort svar. Det är ju helt som man vill. Om man har en jordfabrik som är stängd, då ska man kanske inte ha mask, tycker jag. För att masken behöver ju välja själv. Det kan bli lite surt i början för den. Jordfabrik ska vara öppet i alla fall. Mm. Det ska andas. Jag tänker om jag har den inomhus. Men om det är inomhus så kommer inte maskerna. De hittar inte dit helt enkelt. Men om vi gör samma sak utomhus. Mm. Det kanske kommer lite mask. De söker sig precis överallt. Det är helt, jag fattar inte var de kommer ifrån. Men de kommer. Men man kan ju utomhus. Och finns det liksom, gör man kanske i en tunna med hål i botten. Då kommer de att söka sig dit. Då kan man faktiskt också, om man vill, använda jord där det finns mask i. För då kan de välja själva. Blir det för surt i början så kan de ta sig därifrån. Och sen kan de liksom röra sig som de vill. Mm. Inomhus så skulle jag säga att man ska inte göra det. Därför att i början kommer det vara för surt för masken. Den kommer att dö. Och det är egentligen onödigt därför att det kommer bli jättefin jord ändå. Ja, de behövs inte. Absolut, de behövs inte. Men det är ju en väldigt fin grej om de kommer själv. Ja, och sen när man flyttar ut jorden då kommer masken att söka sig dit automatiskt. Yeah, yeah. Det ser man ju väldigt tydligt på Bokashi-jord att det är fullproppat med de här små rödaktiga, små härliga maskarna. Mm. Men jag vet varför folk frågar. Det var en kvinna som berättade för mig på någon marknad någon gång. På 70-talet var det väldigt vanligt med maskfabriker inomhus. Okay. Och hon hade kökssoffer med maskodling i kökssoffer. Och så en morgon kom hon ut, satte på lite kaffe och sen var de hade rymt. Nej! Allihopa! Så om man kanske levde genom 70-talet så är det kanske det man tänker på när man frågar om masker. Så nej, jag tycker inte vi ska ha så många masker inomhus som man absolut inte vill. Jag kan se framför mig när hon gick och jagade den här masken. Vilken fantastisk berättelse. Nu ska vi se. Jag har ju en rolig sak här. Jag har ju upptäckt själv att när man har grävt ner bokashi i jorden, då kan det växa upp spännande saker som man absolut inte har planterat. Ja. Olika sorters svampar som ser ut som aliens som ska ta över. Ja, ja. Tomater och pumpor och grejer. Men det kan också komma, frön som har liksom fermenterats och faktiskt mått bra. Ja. Tomatfrön kan man ju fermentera bara för det. De mår till och med riktigt bra. De flesta frön klarar ju inte av den här sura miljön. Men vissa frön gör det. Ja. Så att man kan få lite överraskningar. Man kan få, som du sa, tomatplantor, någon pumpa här och där. Och så kan man få olika svampar som växer upp. Ja, och det är egentligen inte alls konstigt. Och det är naturligt. Mm. Svampar är och som du brukar säga, grattis, du har levande jord. Precis. Det som man kanske inte tänker på ibland är ju att olika svampar är jätteviktiga nedbrytare. Oh. Och samarbetspartners till växter och bakterier. Så att har du konstiga saker som kommer upp så behöver du inte alls oroa dig. Och det är också så att just i Bokashi-bakterieblandningen så finns det ju en gästsvamp. Och den kan man se ibland genom att den bildar de här små gästprickarna. Så har du vattnat inomhus eller utomhus med bokashi-vätska så kan du se att på ytan kan det bli lite så här vitt. Mm. Och det är ingen fara, utan det är gästsvampen som bildar det här. Samma sak i hinken kan det ju bli det här vita fluffet som vi har pratat om. Mm. Det är också gästsvampen som lever och har det trevligt. Det kan ju vara att det är lite för fuktigt eller det har kommit in lite syre. Ja, eller de är på ytan så det blir, de får syre helt enkelt. Precis. För det är, just det. Och sen i jorden så kan det bli inte bara de svamparna utan massa andra svampar. Och egentligen så är det bara liv. Mm. Och samarbete och mikrobiell, vad ska man säga, aktivitet. Ja. Men jag måste säga, jag var ganska orolig när det först hände mig i början. Mm. Så vad är det här vi håller på med? Mm. Men sen observerade jag, vad hände med växterna? Mm. Och så det har jag observerat under många år. Och jag vet inte riktigt namnet på alla dessa olika grejer. Men i alla fall så har jag sett att mina växter mår bra. Mm. Otroligt bra. Mm. Så då
tycker jag inte att det är något problem. Nej. Och så störs jag av det, så tar jag bara fingrarna och rufsar till, ja, lite, liksom, lite grann, rufsar till över. Lite på ytan, så ja. Då är den borta. För det är ju, alltså, egentligen, man behöver inte se på dem. Nej, och jag tänker också att egentligen i naturen så ligger ju aldrig jord öppet. Nej, jord precis. Ska, och det pratar vi om ibland, att jord ska ju egentligen alltid täckas. Och jag menar, inomhus, växter som man har, de har ju faktiskt öppen jord. Ja, i sin kruka. Det är ju väldigt onaturligt. Ja, men egentligen, och jag menar, det händer ju inget farligt så, men då får ju de här svamparna en chans också att få lite mer utrymme. Och tycker man, störs man av det eller så, då får man ju jättegärna täcka sin jord med. Utomhus går det ju med löv eller halm eller gräs eller vad som helst. Yeah. Inomhus kanske man, jag vet inte om man ska lägga stenar på. Ja, man kan lägga runt lite lekkulor eller vermicellit eller något sånt. Eller så struntar man i det och så är det som det är liksom. Yeah. Men, det är men grejen är att det är naturligt. Det är naturligt, och det hör ju till. Och grattis, du har levande jord. Ja, precis. Här kommer en fråga som relaterar till det vi pratade om förut. Vi får ibland frågan om man vill ha kol i sin bokashi-hink. Ja. Kan man då ta kol som man har över från när man har grillat, eller när man, om man har öppen spis och har eldat, kan man ta den kolen? Just det. Ja. Mm. Kan man det? Jo, egentligen. Ja. Det som är viktigt är bara att ha de hårda bitarna som är kol, inte askarna. Mm. För det är en sak som mikrober, eller våra mikrober, tycker inte om, och det är aska. Mm. Och det är ju en annan sak när man liksom tömmer eldplatsen. Det är asken kan man lägga ut under bärbusken eller någonting. De tycker om dem, men annars är det ingen bra grej. I en bokashi-hink ska man inte ha aska. Nej. Så om man har grillkol över kan man skölja. Mm. Skölja det helt enkelt och se till att aska hamnar någon annanstans. Mm. Och kolbitarna kan man ladda då med näring på något sätt. Om de är stora bitar kan man krossa dem. Mm. Men då gäller det att ha lite koll på vad man har för grillkol eller vad det är som... Vill man ha det i sin odlingjord eller vill man ja, inte? Ja, precis. Mm. Vad har du för källa? Precis. Är det något bra, eller kan det vara... Briketter är inte så bra att ha, för de har andra grejer i som är kanske inte så... Mm. Men ta ställning själv. Ja, precis. Se vad det är för... Rent tekniskt så går det utmärkt att använda egentligen vilken kol som helst. Sen får man egentligen bestämma själv vilket, hur noga ska man vara med vad det finns för ämnen i kolen. Liksom. Ja. Men inte aska i bokashi. Aska är ju väldigt, väldigt basiskt. Bokashi-mikroberna strävar efter att göra en väldigt sur miljö. Så att kombinerar du aska och bokashi-material så kommer du att förstöra faktiskt fermenteringen. Aska är riktigt bra under bärbuskarna. Mm. Eller andra buskar, vilka buskar som helst i trädgården egentligen. Mm. Så man kan bli av med alla ska man ha, bara att man strör ut det under buskarna. Ja, precis. Och. Jo, det ska jag säga om kol också. Ska du ha kol i din bokashi-hink så ha det bara längst ner. Lägg inte liksom lager då och då. Om det inte är sån här kol som man har mättat med EM-bakterier, då är det skillnad. Men just vanlig kol som du vill ladda, den ska du inte liksom sprida ut i hinken. För den kommer också att störa den här fermenteringsprocessen. Utan ha det längst ner och sen låt den liksom laddas där. Mm. Så blir som det en extra bonuslager. Precis. Som man behöver inte ha, men om man har det så går det jättebra att kombinera. Mm. Bra, jag tror att just nu var det alla frågor som jag hade tänkt mig att vi skulle svara på just nu. Sen, det var bara en liten axplock. Det här var en promille av... Det finns så många frågor vi skulle kunna ta. Men det är det vi hinner med nu, så kanske jag ska säga. Sen får vi göra många fler avsnitt. Jag ska säga det också att du som lyssnar, om du har fler frågor eller tycker att vi ska prata om någonting annat också, så får du jättegärna kontakta oss. Vi finns på bokashi.se, på nätet, på Facebook, på Instagram. Vi har en diskussionsgrupp på Facebook som heter just bara Bokashi. Och hör gärna av dig om du vill att vi ska prata om något särskilt eller har någon synpunkt i övrigt. Så blir vi jätteglada. Vi älskar att folk hör av sig. Ja, jättebra. Då var vi färdiga för den här gången, Jenny. Vad bra, och vad kul det var att liksom få prata på bokashi. Ja, eller hur? Och vi har tagit upp så många saker. Vi har i och för sig tagit upp det väldigt kort, men det känns som att vi har ändå gått igenom ganska mycket vanliga frågor som de flesta får när de börjar. Men jag glömde fråga dig en sak, och det är, när kommer vätskan? Ah!
Fråga nummer ett. Fråga nummer ett. Fråga ner, kommer vätskan? När kommer vätskan? Och vad ska vi svara på det? Det kommer snart. Den kommer snart. Åh, det är så härligt när den kommer första gången. Den kommer. Varje hink är olika. Vissa hinkar ger jättemycket vätska, vissa ger nästan ingenting. Mm. Och allting är som det ska. Så att får du ingen vätska, du får ha tålamod. Det bara är så. Så vi tackar för oss med det svaret om när vätskan kommer. Och vi hörs snart igen. Det gör vi. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Den här podden produceras av bokashi.se tillsammans med kontoret kommunikation.